Spänning här i början. Salman Nathalie Elofsson håller inne spåret. Och så blir det då en galopp på Ronaldinho. Och det är väl Granös tusenstjärna Moa Andersson istället som går ut och utmanar om ledningen. Och det är stenhård körning där i första kurvan. Fortfarande Salma på innerspåret. Men Granös tusenstjärna ser ut att kunna komma, men så blir det då en galopp. Och det är Salma, Nathalie Elofsson, som därmed behåller ledningen. Var den hästen som klarar att hålla sig i trav i detta höga tempo. Och kommer in här då på upploppsrakan med ledningen på ett par, tre längder då. Ner till ännu en gång galopperande nu Granös tusensköna. Så där framme ligger nu Salma lite i fred. Vi ska se här om det är någon som är på väg framåt. Ja, en som har startat bra, Shakira Soyvide, Anna Fasshold med tillägg. Går långt ut i spåren och går väldigt snabbt här när man passerar med varvet kvar. Fortfarande då Nathalie Elofsson, Salma. Men visst går Shakira Soyvide snabbare där ute i spåren. Vi ska se här om Anna kan ta över ledningen, ser ut att göra det. Även Katedral Storis, Sara Olsson är bra med på en tredje plats. Så det är tre hästar nu som har gått ifrån lite grann. Shakira Soyvide tar över ledningen här med Anna Fasshold. Före Salma, Nathalie Elofsson. Och så även då Katedral Storis, Sara Olsson på väg i andra spår. Dessa tre hästar har som sagt var lämnat ganska många längder ner till bakomvarande hästar. Och så är då Katedral Storis uppe på andra platsen. Ligger bara ett par längder då med halvvarvet kvar efter ledande Shakira Soyvide. Och det är inte klart än. Katedral Storis går väldigt bra där i ingången med sista kurvan. Och har helt klart bra häng på ledande Shakira Soyvide, Anna Fasshold. Dock är det Shakira Soyvide som leder när man alldeles strax kommer in på upploppet. Men snett bakom ligger Katedral Storis, Sara Olsson, och det kan bli en spännande upploppsstrid här. Fortfarande leder Shakira Soyvide, Anna Fasshold, längden före Katedral Storis och Sara Olsson som nu gör allt vad hon kan för att ta de där sista metrarna in, och så närmar hon sig och nu kommer Katedral Storis och det är stenhårt här över mållinjen. Men det var Shakira Soyvide, Anna Fasshold som med huvudet ungefär var före då Katedral Storis och Sara Olsson. Sen hade vi Salma, Nathalie Elofsson här i mål före Ronaldinho och Alexandra Henriksson. Och det betyder att vi har alla hästar i mål i dagens nionde lopp. Jag återkommer alldeles strax med det definitiva resultatet och en intervju.